Vi går vidare med idéer, sådana saker som numera är verklighet, nämligen detta. Ni ska föra AstraZeneca som ska få berätta om den globala strategin att vara klimatneutrala 2025 och vad det innebär för produktionen. Och detta kommer Nina Andrén att förklara närmare. Hej! Varmt välkomna till AstraZenecas session om vår klimatstrategi Ambition Zero Carbon. Jag heter Nina Andrén och jag kommer tillsammans med min kollega Fredrik Hellman att ta er igenom den här sessionen. Jag arbetar i Södertälje inom vår tillverkningsenhet som faktiskt är den största inom AstraZeneca globalt. Och jag är ansvarig för tillverkningen utav API-er, det vill säga våra aktiva substanser, det som gör själva läkemedlet verksamt. Och innan vi tar och går igenom vår hållbarhetsstrategi så tänkte jag väldigt kort berätta om AstraZeneca i Sverige. Vi har en omfattande både forskning, tillverkning och vi har även vår marknadsavdelning här i Sverige. Så att i Göteborg så finns ett utav AstraZenecas tre stycken globala forskningsenheter och de är ungefär 2,500 personer som arbetar i Göteborg. Här i Södertälje så finns då AstraZenecas största produktions- och varuförsörjningsenhet och vi är ungefär 4,800 personer som arbetar här. I Södertälje har vi också vårt nordiska marknadsbolag och vi har också flera globala funktioner som sitter här. Så totalt sett i Sverige är vi drygt 7000 anställda. Och med det här så kommer jag nu lämna över till Fredrik. Tack Nina. Jag heter Fredrik Hellman och sitter i Göteborg. Jobbar på en global hållbarhetsfunktion med ett område som heter klimatresiliens. Det innebär att hålla nere våra klimatverkande gaser och utsläppa dem. Men också förstå riskerna med klimatkrisen för företaget. Till exempel ökade temperaturer, översvämningar, torka, stormar och kanske bränder. Den här bilden visar vår bredare hållbarhetsstrategi. Där vi idag ska gå in på miljöbiten i mitten här. Jag tänkte ändå positionera den då att den ena pelaren här handlar om hur vi ska se till att få tillgång till våra läkemedel över hela världen. Att vi tar bort hinder för våra patienter att få dem. Att till exempel ha råd med läkemedlen. Men också hur vi kan stärka sjukvårdens infrastruktur. Och även jobba med förebyggande åtgärder. På andra sidan av bilden ser vi då etik och transparens. Som säger att vi vill vara en schysst spelare i hela vår värdekedja. Från leverantörskedjan till våra egna fabriker men ända ut till där vi säljer våra läkemedel. Och här är det viktigt att vi vill trycka på inkludering och mångfald, säkerhet och hälsa för våra medarbetare och hur vi kan utveckla dem. Och tittar vi sedan då i mitten på den som vi ska prata om idag, om miljöskydd, så är då klimatpåverkan i centrum på den här och de andra bitarna hjälper faktiskt till i samma område. Den första som att prata kring produkternas miljöpåverkan och redan i designstadiet bygga in bra egenskaper i produkterna är väldigt centralt för framtidens miljöpåverkan. Vi har också bitar kring hur vi vill hantera naturresurser såsom att minimera avfall och se till att det blir medicin av råvarorna. Se till att vi använder vattenresurser effektivt. Men också se till att de molekyler som ingår i läkemedlen blir säkra även efter att de har passerat genom patienten och når akvatiska miljöer och där inte ställer till skada. Det här med miljöarbetet, det är inget nytt för oss heller. Våra miljömål har vi redan faktiskt satt en tydlig strategi för sedan redan 2015. 2016 fick vi våra klimatmål verifierade av en extern organisation som heter Science Based Targets Initiative. Och det säkerställde att vi har ett robust internt regelverk för att faktiskt vara anpassade i våra planer till Parisavtalet och ett scenario på 1,5 grader. Sedan dess har väldigt mycket hänt med klimatkrisen och saker har eskalerat. Många av våra
ledare i världen ser det som den allvarligaste krisen vi har att hantera, både socialt, miljömässigt och även ekonomiskt. Därför så har vår vd gått ut i ett statement under 2020 på World Economic Forum i Davos, där han satte ner foten och flyttade fram våra positioner inom miljöarbetet 10 år i tiden. Och Nina, jag tänkte, du kan väl gå in lite mer detalj på vad det var vi faktiskt gick ut med då? Ambition Zero Carbon, vad är det då? Jo, i januari förra året, då lanserade Pascal Soriot, våran högsta chef, våran klimatstrategi, Ambition Zero Carbon, som innebär att AstraZeneca ska vara koldioxidneutrala från den egna verksamheten år 2025. Och vi ska vara negativa i varukedjan år 2030. Och precis som Fredrik berättade så har vi arbetat med hållbarhet under en längre tid och det har varit väldigt mycket fokus sedan 2015. Men i och med lanseringen av Ambition Zero Carbon på World Economic Forum i Davos, då var det faktiskt så att vi som företag flyttade fram de väldigt utmanande målen som vi har med så mycket som ett decennium. Och det här är någonting som jag personligen tycker är så himla, jag tycker det är så fantastiskt att få vara med på det här. Och det är någonting som verkligen genomsyrar hela företaget, det fokuset som vi har på hållbarhet och klimatet. Och ni ser här en bild på Pascal. Och det han säger, jag tycker att det är så himla bra så jag kommer att läsa upp det. Klimatförändringar, det är ett akut hot mot folkhälsan, mot miljön och den globala ekonomins hållbarhet. Sedan 2015 har vi minskat våra koldioxidutsläpp från verksamheten med nästan en tredjedel och vår vattenförbrukning med nästan en femtedel. Men nu är det dags att agera ännu snabbare och fördubbla våra ansträngningar. De åtaganden som AstraZeneca har gjort idag som en del av vår strategi, Ambition Zero Carbon, kommer göra det möjligt för oss att påskynda minskningen av vårt företags klimatpåverkan och inspirera till samarbete på global nivå för att genomföra politiska förändringar. Jag ska också tillägga att den data som ni ser här, det är global data. Så att om vi tittar på Sverigedata så har vi sedan 2015 Göteborg och Södertälje gemensamt, då har vi minskat våran vattenmängd med ungefär 25% och vi har minskat det avtrycket som vi har på miljön, klimatet med koldioxid, med ungefär 80%. För att nå de här jävla målen med att då vara koldioxidneutrala år 2025, negativa i varuförsörjningskedjan 2030, så kommer vi att investera en stor mängd resurser och vi kommer faktiskt investera så mycket som $1 miljard för att nå det här målet. Vi kommer att säkerställa att alla vår energi kommer från förnybara källor. Och vi kommer jobba med att säkerställa att vår bilpark fullt ut går på el, till exempel. Någonting annat som vi kommer fokusera mycket på, det är att vi ska säkerställa att vi bygger in hållbarhet i alla våra led. Så att när vi tar fram våra nya läkemedel och processer så ska vi göra det med så liten påverkan som möjligt på miljön. Vi kommer också bygga in det här i processer, våra befintliga processer och säkerställa att det är någonting som alla våra medarbetare kan arbeta med och arbeta med. Och det är någonting som jag verkligen vill lyfta, det fina engagemanget som vi har ifrån våra medarbetare. Vi kommer också, utöver det här, så kommer vi att plantera 50 miljoner träd inom ramen för ett initiativ som heter AstraZeneca Forest. Så det är återplantering utav träd, för det man ser är att träd absorberar ju koldioxid från atmosfären och på så sätt så kan vi göra helt enkelt, vi kan hjälpa till redan nu. Och vi har redan påbörjat den resan,
med att återplantera träd i Australien. Och Australien drabbades ju för ett tag sedan av ödesdigra skogsbränder. Så därför har vi börjat vår resa där. Fredrik, om vi tar och tittar på den här bilden också, så ser vi några förkortningar och vi ser några beteckningar. Så att, skulle inte du kunna ta oss igenom det här? Ja, Nina, de här tre initiativen vi har nu i botten då, det är något som vi har valt att signa på som företag. Det är initiativ som har startat av något som heter The Climate Group. Och det hjälper oss väldigt fint att definiera vad det är vi behöver göra för att nå våra långsiktiga mål. Och det första då, EP, står för Energy Productivity 100, alltså vi ska fördubbla vår energiproduktivitet fram till 2025. Det andra är Renewable Energy 100%, och det hörs att det är att ställa om till helt förnyelsebar energi och lämna det fossila bakom oss. Och det sista handlar om att få 100% elektriska bilar fram till 2025. Och där har vi ett stort jobb. Vi har över 16 000 bilar i vår globala flotta där säljare åker runt. Så tänkte vi ska gå in lite grann på hur vi faktiskt arbetar med reduceringen av klimatpåverkande gaser. Vår målsättning är ny, men vår hierarki som vi ser här har vi tillämpat väldigt länge. Och den går kort ut på att kan vi undvika utsläpp, så ska vi göra det, till exempel genom en smart design när vi bygger nya hus, nya processer, nya produkter. Det är det mest effektiva sättet vi kan minska på. Tittar vi sen på nästa del som handlar om att minska, så är det alltså att effektivisera befintliga processer. Någonting vi är väldigt stolta över att ha en central fond för att få till stånd, och där har vi satsat över 100 miljoner dollar sedan 2015. Och mycket av de pengarna har faktiskt gått till er fabrik här, Nina, i Södertälje, som har visat framfötterna på ett väldigt bra sätt. Den nästa handlar om att ersätta, där det just handlar om omställningen till förnyelsebar energi. Och då pratar vi framförallt om sol och vind. På de här tre olika delarna så vill vi då komma ner till noll utsläpp i våra egna anläggningar fram till 2025. Och den fjärde biten med att kompensera, där har vi varit väldigt försiktiga med att tillämpa, utan vi vill bottna i de här undvik, minska, ersätta innan vi börjar prata om kompensera. Och det är förmodligen någonting vi behöver ta till när vi ska nå vårt långsiktiga mål 2030. Tack, Fredrik. Nej, men ett exempel på vad vi har gjort för att undvika, det är ju den situationen som vi alla befinner oss i just nu i och med pandemin. Vi har ju undvikit att flyga, och vi har ersatt flygandet med digitala möten. Någonting som har gått väldigt bra. Men jag tänker faktiskt mest fokusera på mittenbiten, det vill säga det som handlar om att minska och att effektivisera de arbetssätten som vi har idag. Och ett exempel på det är att vi är ju ett faktabaserat företag, och vi har gjort en mängd olika energikartläggningar där vi då har sett möjligheter. Och ett exempel på det här är att vi har köpt in nya värmepumpar, och de här nya värmepumparna har varit mycket mer effektiva och arbetat på ett annat sätt, vilket har reducerat mängden koldioxid med 100 ton per år. Det har också lett till att vi har reducerat våran mängd vattenförbrukning med så mycket som 6000 kubikmeter. Vi arbetar mycket med återvinning och återanvändning. Och ett exempel är att i en av våra processer som vi använder oss av i vår tillverkning, så använder vi lösningsmedel. Och då har vi genom att återanvända det här lösningsmedlet, så har vi faktiskt reducerat mängden med så mycket som 90%. Och det innebär att vi har kunnat att spara 2500 ton lösningsmedel. Ett annat väldigt fint exempel är att vi har arbetat väldigt, väldigt hårt med att överföra en stor mängd av våra varuexporter. Så att istället för att transportera dem via flyg, så har vi transporterat dem med båt. Och det får ju en mycket mindre påverkan på miljön. Och här vill jag verkligen säga att allt det här har ju varit möjligt, och det är möjligt tack vare alla fantastiska medarbetare som vi har. Det engagemanget som finns i verksamheten, det är helt fantastiskt.
Exempel på vad som också har gjorts för att ersätta, det är inom elområdet till exempel. Så att vi i Södertälje, all våran el är helt fossilfri, det vill säga vi har grön el. Så att det här är ett axplock av exempel på vad som har gjorts. Och igen vill jag verkligen trycka på engagemanget och alla fina exempel som vi har ifrån alla våra medarbetare. Tack Nina. Superintressant att se hur ni har tillämpat det här i produktionen i Södertälje. Och det får vi ju säga att ni är ju ledande om vi jämför med de andra ställena vi har produktion på i världen runt. Så att ni är vårt flaggskepp. Om vi zoomar ut då och tittar i det längre perspektivet fram till 2030, så blir det också genast mer komplicerat eftersom vi då inte äger besluten själva. Vi ser till exempel att vi måste verkligen få koll på vår produktutveckling och bygga in rätt egenskaper i våra framtida läkemedel. Vi måste också se till att få med de indirekta utsläppen i det som vi kallar scope 3. Att verkligen bygga partnerskap med våra leverantörer. Det måste vi verkligen göra. Och för att få ett perspektiv på det här så ser vi att det som vi då har fångat in fram till 2025 målsättningar står ungefär för 5% av de totala utsläppen, medan scope 3 och leverantörsledet står för 95%. Så att partnerskap och göra det tillsammans, det är en fullständig nödvändighet för att nå framgång i detta. Och vi behöver också förmodligen att hitta tekniker där vi kan plocka ner koldioxid från atmosfären och lagra säkert under jord. Det här finns inte idag tillgängligt, men vi kommer förmodligen inte kunna ta bort alla utsläpp fram till 2030. Så att det här behöver bli en kompletterande teknik för att lyckas bli koldioxidnegativa fram till 2030. Och med det så vill vi tacka för oss. Stort tack för att ni har varit med oss och lyssnat på oss. Är det så att ni vill höra mer så kommer det finnas fler föreläsningar från AstraZenecas sida. Där vi bland annat kommer att prata om hur vi engagerar våra medarbetare genom ett lean-verktyg som heter Green Kaizen. Ni kommer också att få höra mer om hur vi engagerar och hur vi arbetar tillsammans med våra leverantörer för att nå det här målet. Så kommer jag tillsammans med Fredrik att vara med i en paneldebatt där vi också kommer ha fortsatta dialoger om det här ämnet. Så ett stort tack! Hej då! Ja, tack Nina och Fredrik. Ja, när man har en sån här digital sändning under 3 dagar i form av Science Week 2021, Monica Bellgran, då blir det mycket siffror, slår det mig. Eller hur? Och jag vet inte om jag kommer komma ihåg allt. Man får spola tillbaka, gå in på hemsidan och kolla. Men det jag noterade här, ibland snöar jag in på konstiga saker märker jag, men AstraZenecas antal anställda fick vi veta här. Hur många var det? Ja, 4800. Säg nästan 5000 då. Nästan 5000. Mm. Nu pratar vi om Södertälje. Det här är personer Södertälje. Som jobbar i Södertälje. Produktion, ja. Inte forskning och utveckling. Nej. Produktion. Mm. Och sen har vi Scania. Nu kommer inte jag ihåg exakta siffran. Hur många jobbar där? Ja, Lars-Henrik sa 16 000, men ja, 16-18 brukar jag, har jag hört liksom olika siffror. Men ja. Säg 16 då. Runt 22-23 000 personer. Ja, precis. Bara i de här två bolagen, då får du lägga till andra bolag i hela ökosystemet runt Södertälje-regionen. Mm. Så att det, och om jag du vet rätt, vad jag är ute efter. Ja, men om jag har rätt siffror så är väl kommunen ungefär 100 000. Mm. Så att det är väl unikt i Sverige, tror jag bestämt. När det gäller hur stor del av exporten står de här roughly 23 000 personerna för? Hur stor del av svensk export står de för? Ja, det är mycket. Det har räknats fram och baklänges och höger och vänster. Men 10% ungefär så där någonstans. Så att det är, man kanske kan säga 1% av befolkningen står för 10% av exporten, om vi nu ser till Södertälje kommun, inte antalet anställda. Då. Mm. Så att, nej men, det här betyder ju att Södertälje är extremt viktigt för Sverige. Om det står för 10% av exporten så inser vi alla att vi behöver bygga ett ekosystem kring, inte bara de här bolagen, men kring liksom leverantörer och alla som finns i den här sfären för att se till att de fortsatt kan vara konkurrenskraftiga. Det är otroligt viktigt. Mm. Och jag tror att Norden är ett bra exempel. Här satsar ju även liksom staten. KTH-satsningen också viktig, Science Park-satsningen. Alltså,
vi måste alla skapa förutsättningarna. Och det här är ju ett exempel, Stockholmregionen. Det finns ju andra noder runt om. Vi har på västkusten är jättestarkt. Men om man säger så här, det är inte konstigt att det är nationellt intresse i vad Södertälje kommun hittar på. Nej, och sen, jag tror vi fick höra igår en del om det, att det gemene man tror inte att det är så mycket industri i Stockholmsregionen. Och det är klart, det finns inte på Stureplan jättemånga fabriker. Men tittar vi på vad det finns för FoU-centra, vad det finns för huvudkontor i många bolagen, managementkonsulter som påverkar, och så sen har vi de här stora bolagen här precis utanför. Så då inser man att Stockholm är en ganska tung industristad. Mm.